Swedish word of the day, konståkning. I hjärtat av de olympiska vinterspelen är luften krispig och förväntningarna skyhöga som bergen. Konståkning är långt mer än bara en sport. Det är ett ljudlöst samtal mellan stålskenorna och den orörda isen. Det är här atletisk kraft möter en dansares skira elegans. Elin sitter ensam på en träbänk i tunneln, medan det avlägsna jublet från publiken dämpas av tunga sammetsgardiner. Hon fokuserar helt på ritualen med sina skridskor och drar åt snörena med van precision. I detta tysta ögonblick smalnar hela världen av till trycket från det vita lädret mot hennes anklar. Arvid närmar sig henne och hans andetag syns i den kalla luften. Han lutar sig ner och placerar en lugnande hand på hennes axel. Kom ihåg rytmen, Elin, säger han mjukt. Isen är inte din fiende, den är din scen. Låt musiken styra dina skär. Han ser fokuset i hennes blick. En eld smidd genom åratal av träning i gryningen. Grinden svänger upp och övergången sker omedelbart. Elin kliver ut på isen och arenans kalla kyla fyller hennes lungor. De starka strålkastarna förvandlar rinken till ett glödande vitt hav. Hon är ensam nu. En enskild gestalt i mitten av ett storslaget, fruset universum. När de första tonerna av pianomelodin strömmar ur högtalarna tar hon fart. Hennes rörelser är flytande och ansträngningslösa. En impression av ljus och skugga som skär genom den vita scenen. Varje sväng är en mening, varje glidmoment ett ord i en berättelse hon skrivit med sin egen beslutsamhet. Så kommer ögonblicket med störst risk. En trippelaxel. Elin samlar fart. Hennes muskler spänns likt en fjäder. Hon kastar sig uppåt och trotsar tyngdlagen för ett flyktigt hjärtslag. Världen blir en virvelvind av suddiga färger när hon roterar genom den iskalla luften. Hon landar med det skarpa, tillfredsställande ljudet av stål som biter i isen. Utan att tveka sjunker hon ner i en låg sittpiruett. Friktionen skapar ett litet moln av iskristaller runt henne som gnistrar likt diamanter under arenans ljus. Hon är en centrifug av ren känsla och teknisk briljans. Musiken når ett kraftfullt crescendo och faller plötsligt i tystnad. Elin fryser i sin slutpose med huvudet lutat tillbaka mot takbjälkarna och bröstet som häver sig kraftigt. Arenans tystnad varar i ett hjärtslag innan de dånande applåderna sköljer över henne som en våg. I Kiss and Cry-hörnan börjar adrenalinet ebba ut, ersatt av den plågsamma väntan. Elin och Arvid sitter sida vid sida. Deras ögon är fästa vid den digitala resultattavlan. Arvid håller hennes hand i ett hårt grepp. Hans knogar är bleka. Medan de väntar på att domarna ska översätta hennes konst till siffror. Siffrorna flimrar till och stannar sedan. Ett personbästa. Elin ställer sig upp. Ett strålande leende sprider sig över hennes ansikte när hon vänder sig mot Arvid. De omfamnar varandra och tyngden av den olympiska drömmen är äntligen förverkligad. Hon har bemästrat sin konståkning och isen har bevarat hemligheten om hennes Grace för evigt.